When I saw you, I would lose control. Made me feel like there was no tomorrow. Should have told you that you're beautiful. But the days pass and now it's so long ago. Did you make it? Did you break free? Did you manage to be who you wanna be? Maybe somewhere you think about me too. Välkomna tillbaks till vår kanal. Jag hoppas allt är bra med er där ute. Själv är det bra här. Idag är det tisdag hos mig. Och jag hade tänkt att jag ska ner och göra lite nytta idag. Jag ska jag tänkte jag sätter jag här två sekunder. Gud. Jag har gjort det gamla vanliga liksom på morgonen här. Med hästar och hundar och de är ute och så. Men idag så tänkte jag skulle faktiskt ner till Maxi Ica. Jag ska bara handla lite vanligt bröd och mjölk och ni vet vardagliga. Men så måste jag köpa lite blommor. För att det här är jättemånga blommor som har dött. Alltså typ så här smågröna växter som jag älskar. Så jag tänkte jag skulle handla lite det. Och sen även kan jag ha lite fina snittblommor till köksbordet. Så vi får lite nytt och färgt här nu inför husen. Jag har ju satt blommor där ute redan. Och så att det var det jag hade tänkt. Jag ska köra och fixa lite grejer tänkte jag. Och sen ska jag fixa lite på gården. Vi har tagit in lite våra utemöbler som ni säkert har sett här innan nu. Någonting i någon vlogg. Jag kan inte det just men vi har inte tagit in allting. Vi ska ta lite pö en pö och jag har gamla staketstolpar eller här som för hästarna gick i trädgården till med sommar sen det var som torka. Så jag ska fixa undan lite på det. Så vi får lite snyggt här, både in och ute tänkte jag. Det var det jag hade tänkt. Jag har i alla fall... Vi ska se om jag har... jag ska även fixa här i mitt sovrum. Jag kan visa här. Jag behöver renbädda. Min säng ser för jäkla ut. Och har en hel del kläder här som jag tror egentligen inte jag ska typ, men... Ja, vi får se om det blir jag eller inte. We make do. Halloj. Jag måste visa den här. Jag bara älskar den här tröjan förresten. Stickad go. Alltså jag älskar luvor. Ser ni där? Alltså jag älskar tröjor med luvor på. Den är så skön den här tröjan. Jättemysig är den. Ja, nog babblat om mig. Nu så sticker vi iväg. Ner på Maxi. Vi börjar dagen där. Vi måste fixa blommor! Kolla, vad coola väntar de. De får marmorerade. Ser du? Marmorerade. Köper du frukt? Nej. Vad är det så? Jag äter maten. Det här är lite roliga. Det är också den med det också. Är det gul? Eller är det ostskinka väl? Du behöver inte sno mina grejer. Va? Du behöver inte sno mina grejer. Jo. Halloj på. Nu är vi hemma igen. Jag och Johannes var nere på Maxi som ni såg lite grann där. Vi hann inte filma så mycket. Men vi handlar lite grann vardags, bröd, grejer. Jag kan visa här, men måste visa här. Vi handlar. Det är en liten filmsnutt på där var såna här tomater i lösvikt, jätteroligt. Hur många olika färger som helst, alla sorter. Nu har vi tyvärr råkat meja dem lite grann. Men jag ska använda dem inom och snart. Har ni sett vilken blandning av alla tomater? Och då kan man även passa på att torka frön till våren om man vill. I de här olika om det är någon man absolut tycker om. Så det kan man ju passa på att göra faktiskt. Men jag ska visa här, vi handlar lite grejer här. Inget märkvärdigt. Sofflans sköljmedel kan jag rekommendera om ni tycker om kokos som jag älskar. Kokos med weed essential oils. Vi tar det på engelska. Luktar gudomligt i tvätten. Sen här handlar vi bara avokado, lite potatis, bröd här, både toastbröd och sånt. Ketchupen var helt snart slut. Och sen handlar Johannes ett skal här till sitt till sin iPhone.
ett grönt med camouflage. Det var faktiskt väldigt häftigt tyckte jag. Och sen har jag faktiskt köpt kan jag visa de här nej shit vad det går bra att handla i. Matlådor i glas. Det är faktiskt mer först jag handlar. Det är säkert jättemånga som har handlat om. För att det är mer hygieniskt med glas. Vi har ju plast här. Det var väldigt dåligt med plastsaker nu. Jag har två likadana matlådor. Sen har någon slängt en massa såna här GB-glass. Där är lite halvdåligt med allting där inne faktiskt. Men jag tänkte att jag ska göra som alla andra. Jag ska köpa de här matlådorna i glas. Och de får i backen utanför Maxi direkt. För Johannes tappade en kasse. För att han inte vill packa och lära sig som mamma vill med jämvikt. Så nu fick han köra på det vad han får. Men de här tänker jag vi kan ha till matlådor. En till mig och en till Mattias. Och så ska det då vara mycket mer bra med glas än vad det är med. Men det är klart vi har ju vattenflaskor. Eller jag har i glas. Jag tror jag har gått sönder så jag har bara en kvar. Sen har vi plast till Johannes med krossen. Men det är ju för att han lägger sina flaskor precis överallt. Men japp. Så i alla fall inhandlat två sådana. Men någonting som jag inte blev inhandlat, det var blommor. För att det var inga eukalyptus. Jag brukar köpa och fixa en bukett själv. Men det var ingenting som jag tyckte var något fint. Bara rosor, det var jag inte så sugen på. Så jag ska packa in detta i kylskåpet nu. Alla mina varor snabbt här. Sen ska jag köra till lokala riktiga blomstaffär. Och fixa lite snygga gröna växter. Och någon fin bukett till köksbordet. För jag känner att jag vill ha det som jag sa. Så det är vad jag kommer att göra här next. Då står den här som sätter in den här. Mm. Det är snyggt. Mm. Ska vi visa hur det blir då? Så. Ska du ta upp den så man kan se den? Oj. Eller inte. Mm. Vad mörkt det var, vi glömde tända lampan. Det var jättemörkt det var. Mm. Oh, hade du pengar också? Här... Är du rik? Nej. Inte? Nej, då är jag inne. Jag har 4 000 euro. Är det bra? Tjock och dålig. Jag är nog rätt så glad. Jag vet inte om det här var ljusare. Alltså ljus kanske, men det fanns klart inte nu så att... Men det var ju en ljusare som jag sa du kunde ta. Du ville ha grön. Ja, men alltså det var grön men det där var typ vit. Jaha. Så nu är jag tillbaka igen. Alltså kolla vilken ljuvlig bukett. Anna på Madame Plantier som har gjort denna. Så fin husbukett. Jag sa det jag får vidga mina vyer för det är inte riktigt mina färger men den är gudomlig alltså. Så nu ska jag sätta varmt snö på köksbordet. Och sen så köpte jag sån här, jag vet inte vad de heter. De liknar, det är en annan variant av eukalyptus typ. Väldigt tåliga. Så ska jag två i sovrummet och så ska jag en här nere. För att jag hade mycket blommor som hade dött. Men de här är inte så tacksamma på värmen och sånt. Så jag ska springa av och fixa det nu. Ja. Gör du det din här? Titta vad fint det blev. Så ljuvligt. Kolla den hortensian. Och nejlika. Ja, den är hur fin som helst. Supernöjd. Nu ska jag fixa de andra blommorna. Jag tror att den har gjort sitt va? Mm. Ska jag fixa med den? Och in med en meny.
Ser ni ut folk? Det är inte så ofta Johannes är med i stallet och hjälper till. Och mockar. Mockar och mockar. Han tömde en kärra till mamma. Han tömde en kärra. Jag är i stallet. Jag är ute lite snabbt nu och har precis mockat. Det här ska finna kronor. Jag hör dig. Precis mockat, fixat med mat och sånt. För att hästarna är lediga idag. Och jag ska bara stå upp på det sista så allt är klart. Jag tar in dem. Tänkte jag. Och hur jag tog den halva vägen ut. Okej. Okay. Och cykel. Mm. Ska köpa en ny cykel? Nej. Därför det ska vi inte ha. Vi behöver ingen ny cykel. Nu ska jag gå och fixa lite till här tänkte jag. Alltså här ska vi ta in solstolar och lite smått. Och de här bord och stolen och det. Men jag tänker att det får Mattias hjälpa till med. För att vi ska in det stora bordet också. Det brukar vi lägga saker på. Så vi måste organisera sig på plats med allt. Men vi ska gå till bara bort lite staket i alla fall. I trädgården. Ja. Vad gör du? Snygg stil liksom. Du visar halva kalsongerna men okej. Nej men Bebe är inte skälla nej. Nej. Ser ni inte mig här? Så, nu springer jag runt här på övervåningen. Försöker göra lite höstfint. Men jag ångrar mig lite här nu. För jag tror att... jag blir lite osäker om jag ska ta... den krukan och sätta in i vardagsrummet. Och så kan jag sätta in dem här. Istället så... Oj, de har växt jättemycket. Men de kan vara lite charmiga om de får ligga lite här inne då. Vi ska gå och kolla hur det blir. Tänk att jag skiftar om dem så ser vi vad som händer. Så. Tror jag blir bättre. Oj vad mörkt ljuset är när det börjar bli mörkt på hela. Men jag sätter dem här istället. För jag tänker att de här fönsterna ser väl lite mer, de är lite större. De är väldigt mysiga de här blommorna måste jag säga. Väldigt lika i eukalyptus. Där går mina hästar i hagen. De ska ju snart in. Men det blir nog snyggt tror jag. Eller vad tycker ni? Tummen upp, eller tummen ner. Jaha, och nu har jag plockat fram ingredienser. Hur enkelt som helst. Toastbröd, skinka, ost, smör. Ja, vad ska då bli av detta? Jo, varma mackor i ugnen. Jag orkar inte hålla på riktigt med kvällsmat. Så jag tänker att jag ska köra varma mackor i ugnen nu, snabbt och lätt. Jag tycker det är jättegott med smält ost. Är det fler som tycker om smält ost? Jag kan säga att vi har några av vår släkt som älskar att bara steka ost på stekaren och så det blir bränt och så bara sitta och knapa det. Det är jämn, kan jag lova. Det är nomamamamam. Men nu ska vi fixa lite enkel kvällsmat idag. Had me at a low. 'Cause where you go is where. Mm. Oh, jag tappat den. Klart den. Nej. Nej. Man kollar då roligt vad det är liksom. Seriöst. Nej. Kolla. Gott. Lagom roligt. Här har precis gjort kvällsmat. Tänkte vi göra lite lättare kvällsmat som jag visar. Ja, ringer Mattias. Åh, vad jag tänkte höra. Äter ni eller för jag tänkte ta en pizza?
Och Johannes bara, ja, jag vill ha dig. Så nu ska de äta pizza också. Lön, jag gjorde kvällsmat. Jag ska inte ha någon pizza i alla fall. Det får ni äta själv. Ja. Nu äter han macka. Och sen ska han snart äta en pizza. Alltså, det märks han växer. Han äter hur mycket som helst just nu. Nu ska jag fortsätta käka. Aj, pågarna. Vill ni komma in? Vill ni komma in, söta? Ja, vet du vad jag är ute med? Nej, vet du vad jag är ute med? Var med Evelin. Ja, du tar söta här först. Johannes ska hjälpa till idag. Jag tar den vita hästen först. Ja, och sen så tar jag den andra. Okay. Vänta. Oj, nu har han snöre också släppt här. Ja, ja. Hej, gubben. Hej, konten. Och sen så får... Lugn, hade väl hur lugn som helst. Ja. Så får du ta bort snöret ju. Som vanligt. Ja, duktig. Nej, inte syra. Nej, det behöver inte syra. Du får komma här. Ja, du får. Nej, men vad syrar du för? Sluta. Nu går vi med han syra. Skånken Arne här. Öronen bakåt. Kolla, smasar ut. Rolig, va? Den blir jättesur den här. Nej. Sluta med den nu, bråka. Och snöret har ju trillat av på han. Det går lätt att filma här, Konto. Nu bara står och ska bita mig. Lägg av. Nej. Det är helt fjant. Ja. Jag på lite där, för din polar går in. Ja. Och då snabbar du in istället och tramsar så mycket, Jaue. Ja, får du göra. Så, men gå nu. Klarar du tag i man? Det markar vi. Gick det? Gick det bra? Ja. Kom den. Jag tar tag i man först. Tack. Vad sur den är. Tack för hjälpen. Ja. Pizza. Är han inte något mer fint? Ja. Är han inte något mer fint i hemmet? Han är nissen. Blommor. Ja. Ja. Mitt framför läsare. Hur är Kara? Mm. Blommorna. Mm. Fina blommor. Fina höstblommor. Mm. God kväll på er. Nu har jag precis duschat färdigt. Smörjt in hela min kropp. Ja, och dylikt. Och tänt en jäkla massa ljus i prövarvaren. Jättemysigt, för nu börjar det bli höstligt. Jag älskar när man får börja tända ljus. Tycker inte ni också, det är skitmysigt. Jag tycker det är en mysfaktor i sig med hösten med ljus. Yes, så nu håller jag på att ladda upp en film jag snart ska kolla på. Faktiskt en vampyrfilm, Underworld, ska jag kolla på från början och skitlänge så jag kolla på den. Jag är en sån människa som tycker om lite skräckfilmer och vampyrfilmer och lite udda och konstiga grejer helt enkelt. Men jag tänkte faktiskt att jag skulle ta en dagens fråga. Jag har inte gjort det. Jag har sagt det 1000 gånger att jag ska göra den här i den här på den här YouTube-kanalen, men jag glömmer det varje gång. Men jag fick en fråga här som jag tyckte kan vara rätt så viktig att ta här nu. Alltså det har hänt en massa grejer. Det var från Saga Hampe som frågade, var är de andra hästarna? Har du bara 2 kvar på gården? Smiley. Ja, det var en bra fråga. Så jag tänkte att vi tar det nu. För att ja, jag har bara 2 hästar kvar. För längre sen så hade jag ju förra året 6 stycken hästar. Och jag tyckte det var lite för mycket. Så jag beslutade att mamman till mina 2 egna uppfödningar kunde inte få fler föl, så att hon behöll jag inte kvar på gården. Och sen så Carl som jag hade, han var en lånad häst fast han var som min, men han började bli äldre och han började bli lite sleten. Så jag kände att jag lämnade tillbaka han till hans ägare igen. För att jag kände att han, ja, jag hade inte jättemycket mer nytta av honom liksom, tyvärr. För att han bara blev för gammal liksom. Och sen så min ena uppfödning, den yngre, Contanderus, sålde jag till en kompis.
För jag skulle sälja honom, men han hade rätt så mycket lösa benbitar tyvärr efter röntgen. Så att jag sålde han till en kompis istället. Vi gjorde en del där. Så att, ja. Och då hade jag bara tre kvar. Då hade jag Zäta, Kontan som är 5 år och Checkmate. Och sen så kom Louise in med sina tre hästar. Jag kommer inte riktigt ihåg hur länge hon stod här. Men sen saken var den att jag och Mattias, innan Louise kom, så hade vi egentligen bestämt att vi skulle bara ha våra egna hästar. För att vi har inte jättemycket mark på den här gården. Och marken räcker inte riktigt till. Man får stödfodra hela sommaren. Det fick man göra vilket fall som helst i år. För idag var det, i år var det jättetråkigt. Men i normala fall pratar jag om. Ja, allting blir mer liksom, gödselhantering, ja, det blir mycket, mycket mer om, bara, om man har sina egna helt enkelt. Så att Louise flyttade till ett annat ställe där hon står med sina tre hästar, inte jättelångt ifrån mig faktiskt. Och hon trivs bra där så. Och då hade jag tre stycken hästar kvar. Bara jag hade hjälp av Amelie, för hon kom med Louise, men hon började rida Checkmate så att jag skulle slippa rida honom när han skulle säljas. För det var inte så lätt att sälja just nu de här tiderna liksom. Men saken är att han inte såld. Han står när jag har svärmor. Hon vill ha ner honom där. Jag tror möjligtvis att någon skulle rida honom där nere. Så att hon har tagit ner honom där. Så just nu så har vi Zäta som är busen själv. Och sen har jag... då Contandros som är 5 år. Och han ligger lite back i sitt schema, det kan jag också säga. Han redan som 3-åring så tog han inte vänstertygen. Och då menar inte jag att han inte tog. Han var riktigt stum i munnen. Jag hade en tjej som hjälpte mig att rida in honom. Han var jätteduktig med uppsittning och allt den biten. Men han tog inte skänklen framåt. Han blev jättesur. Riktigt mycket bekymmer. Och sen tog han inte tyglen. Så att han, och sen så kollade jag tänder och sånt på honom. Han var tvungen att raspa jättemycket. Och han hade munsår i samma veva. Så att, och därav då förra året så har han inte gjort jättemycket. För att han har varit väldigt jobbig med sin tygel. Med munnen. Alltså väldigt så, inte velat ta bettet. Och ja, och sen har Louise ridit honom. Och det gick bra. Hon red honom också och fick fram han en hel del. Men sen så när Checkmate försvann så, eller lite innan, ville Amelie prova rida Kontan. Och jag har varit med henne då såklart. Och det har hon fått göra. Och hon var jätteglad för honom. Och nu rider hon rätt så kontinuerligt. Och jag tycker det börjar gå lite framåt nu när det, man lägger lite mer tid på honom. Han söker sig ner form nu, tar bettet i skritt och börjar komma i trav och galopp. Men visst, det är mycket jobb kvar. Jag tror att han bör styrka sig höger bak rätt så mycket. Så vi jobbar rätt mycket med det. Och sen har jag börjat hoppa lite mer, för att han har ju inte hoppat alls någonting nästan. För att han, det har varit lite annat bekymmer. Så att, och nu känner jag liksom att nu måste han sätta fart och göra lite grejer. Men jag tycker att det har gått rätt så bra. Jag ska själv rida han, Amelie kommer i morgon onsdag, ja, och ska få rida. Och sen hade jag tänkt att jag någon dag i veckan ska hoppa ut och känna lite på honom själv också. Och Zäta håller på lina för fullt liksom. För att han, ja, han har uppsittningsproblem. Han kickar av dig och när han bockar så bockar han inte nådigt bara. Så är det. Så han är mindre rolig emellanåt. Men det är en jättehärlig häst att rida när du väl liksom allting bara fungerar på honom. Så vi sätter fart med honom lite också. Men jag tänkte bara säga det att vi har i alla fall 2 hästar på gården nu. Planen är möjligtvis att det kommer en till. Vi får se. Men 2 står där på gården just nu. Och det är det vi har att jobba med nu. Och just nu jobbar vi väldigt mycket på Kontan. Med rätt mycket övningar. Bomövningar. 8 för att han ska belösa sidorna. Och nu förstår han ju... Ja, vikt hjälper honom lite mer. Och ja, ungest jobb helt enkelt. Vi måste börja om lite från början tyvärr med honom. Så att han... Ja, men det går sakta framåt. Och jag tycker det går väldigt bra med Amelie. Amelie väger inte så mycket. Så att jag tror att han har accepterat henne rätt så bra. Så att så länge det fungerar så låter jag dem köra på ett tag. Jag står ju ändå där ute och hjälper till. Så. Yes! Men så vet ni lite vad som gäller. I alla fall vad det är som har hänt inom det sista. På gården, yes. Sen kan alltid planen ändra sig snabbt här hemma hos mig. För de som känner mig.
så ändrar det sig väldigt snabbt. Och ni som har följt mig ett tag, ni vet säkert också att det gör det. Ja, men nu tänkte jag i alla fall avsluta den här vloggen, för att nu ska jag gå ut och titta på min film och sen ska jag gå nanna. Ja, så det är inte något mycket mer nu, och ni får ha det bäst till vi syns i nästa vlogg helt enkelt. Puss på er, natti natti.